Ja, idag ska vi leta efter det gröna guldet på börsen. Hur hållbar är egentligen AOK:s palmolja och hur länge håller Husqvarnas eldrivna redskap? Det är några av ämnena vi ska prata om idag. Varmt välkomna till EFN Börslunch. Det är tisdagen den 12 november. Ja, och så ska vi snacka lite bolagsstyrning också. Det blir ESG med fokus på både E1 och G1. Det här ser vi fram emot. Vi noterar att Stockholmsbörsen balanserar kring nollan. Surnade lite efter morgonens handel, tidig handel. Varmt välkomna, Josefin Johansson och Maria Nordqvist. Tack. Första gången i studion, båda två. Ja, stämmer. Vad tror ni om Stockholmsbörsen? Är den grönare än någonsin? Jag tror att intresset är större än någonsin, men sen om den faktiskt är grön eller inte, det är lite tidigt att säga än, om vi faktiskt gör det vi säger, skulle jag säga. Varning för greenwashing eller vad ska man säga? Det är absolut, men jag tycker jag ser en otrolig skillnad från 2006 när jag började i branschen till 2019 nu. Mm. Så visst har det hänt saker. Är vi framme så att Stockholmsbörsen kan leverera på våra globala mål vi har och på Parisavtalet? Nej, inte ännu. Men ambitionen och viljan finns där. Man får hoppas, men fortfarande måste vi få bevis, eller vad ska man säga. Ja. Jag hoppas lite på att vi har några rapporter också. Ja, men det har kommit några väldigt intressanta rapporter. Vi kan titta på en liten bild här. Paradox är särskilt spännande, handlas upp trots en ganska mjuk rapport. Vi får veta mer om den imorgon, för då kommer faktiskt Ebba Ljungerud, vd i Paradox, hit till Börslunch. Vi noterar också att vi tog med tyska Continental i listan. Vi noterar att finanschefen Wolfgang Schäfer inte ser någon förbättring på bilmarknaden på hela 5 år. Josefin, tecken i tiden, peakbil, eller vad ska man säga? Ja, peakbil, det beror på vilken typ av bil. Jag skulle säga inte peak elbil i alla fall. Alla har ju däck, så Continental kanske kan hoppas. Ja, nej, precis. Att elbilarna växer lite snabbare. Jag ska säga en sak till, och det är att min kollega Ara Mustafa har gjort en väldigt spännande intervju med Dan Lindström om den stundande jättenoteringen av Saudi Aramco. Den ligger ute här på efn.se. Mm. Vad säger ni? Tecknar ni Aramco-aktier? Nej, jag har inte landat på. Kanske ingen institution i Sverige som... Nej, det blir svårt att försvara varför man gjorde det. Även om kanske avkastningen är bra idag, så är det svårt att se det på sikt. Och jag tror också med tiden att det kanske blir den sista olje-IPO som vi ser. I och med att de flesta oljebolag nu pratar om att ställa om från olja till andra typer av... Även om man kanske inte helt enkelt har gjort det än. Hur går det där då? Man gör det lite med vänsterhanden än så länge. Eller, man skulle inte säga att alla bolag gör det. Men många är det fortfarande liksom något som man inte fokuserar på, utan man gör på sidan om. De förstår ju att det måste kommuniceras ut att man håller på med en omställning. Och många gör det på ett seriöst sätt. Men tittar vi på andelen av omsättningen som det faktiskt står för, så är det en otroligt liten del fortfarande idag. Medan andelen av årsredovisningen som rapporterar på det här är en betydligt större del. Vad är det man vill ställa om ifrån då? Från olja till bränslen. Till förnybar energi eller fossilfri energi. Vissa investerar ju också i kärnkraft. Den är ju inte förnybar, men fossilfri. Kan vi tänka oss ett index? Där varje gång vi ses kollar vi volymen årsredovisningssidor jämfört mot aktuell kilowattproduktion. Hoppas att det förändras. Jätteintressant. Vi ska gå från olja till grönt förstås. Vi har ett par spännande aktietips med oss. Eller i alla fall ett par bolag som vi ska prata om konkret. Det första är eldrivet av bara den. Och det är Husqvarna. Varför har du valt att ta upp den aktien? Ja, men jag tycker att det är intressant att titta på inte bara bolag som erbjuder lösningar till att minska klimatförändringar, så som man tänker ofta förnybar energi och liknande, utan också bolag som tittar på att ställa om sin affärsmodell så att den fungerar i en low carbon ekonomi. Och där är Husqvarna ett intressant exempel, för att där har man som mål att frikoppla utsläpp från försäljningstillväxt. Att bryta korrelationen mot ökande försäljning till ökande utsläpp. Och om vi tittar, jag tror vi har med oss en graf här. Man behöver inte välja antingen eller. Nej, alltså, utan att man kan fortfarande tillväxt utan att öka det. Och tittar man här i grafen som vi har med oss, så ser vi att 2017 och 2018 så har faktiskt bolaget lyckats med det här. 2018 så ökade man försäljningen med cirka 4%, medan utsläppen gick ner med 22%. Det här är en fantastisk graf och en hoppingivande utveckling. Ja, men det är det till syvende och sist som man faktiskt letar efter, att kunna bryta det här sambandet. För det är det som är på sikt den hållbara modellen, helt enkelt. Det andra är självförstörande. För det här är det totala koldioxidutsläppet. Precis, det här är scope 2 och 1, men om man tittar på inkluderar scope 3 också, så är det samma relation. Är det många bolag som lyckas med det här?
Inte än så länge. Nej. Men det är väl många bolag som börjar kika på hur de ska kunna göra det här. Men det är svårt helt enkelt. Och det är också beroende på vilken sektor det är i. I vissa sektorer så är det kanske ganska lätt att börja frikoppla. Medan i andra sektorer så är liksom själva processen i sig, till exempel SSAB och stål, att processen i sig släpper ut. Men där börjar man ju titta på hybrid och liknande. Mm. Så Husqvarna har skurit ner en lågt hängande frukt, men det är ändå... Ja, och när man pratar med dem också så tror de på sikt att det här skulle kunna fortsätta. Att inte bara 2017 och 2018 utan framöver också. Och det där är svårt att göra för att väldigt många kan minska sina utsläpp. Intensiteterna, alltså per såld vara eller per intjänad krona eller så. Men att minska dem totalt, för vi vill ju alla att bolagen ska växa. Så att aktiekursen stiger så det blir bra för våra kunder. Och då måste ju försäljning och produktionen öka och att ändå få utsläppen att ur ett totalt perspektiv minska. Det är inte många bolag som lyckas med det. Nej. Och det är farligt när man just pratar per krona för då kan man helt enkelt bara öka försäljningen av samma utsläpp så kan man fortfarande. Ja, just det. Och det är ju absoluta termer som vi behöver minska faktiskt. Ja. Nu blir jag nyfiken. Du jobbar med analytikerna och när Husqvarna-analytikern gör sin analys och konfererar ni tillsammans för att få in det här. Jättespännande. Vi ska byta perspektiv i nästa del av programmet och lyfta från enskilda bolag till det stora perspektivet. Jag vill belysa G i ESG. Alla känner ju till ESG. G är governance-delen som du ville slå ett slag för. Varför är det så viktigt? Därför att det är där det börjar. Du kan aldrig få ett tillräckligt bra miljöarbete eller socialt arbete om du inte har rätt bolagsledning som inte har blivit tillsatt och vd blivit tillsatt av en bra styrelse. Så att de får rätt mandat i organisationen att gå i den strategin eller gå åt det hållet. Och när man tittar på det här så är dynamiken passivt eller aktivt ägare en viktig fråga. Det är otroligt viktigt och det här glömmer man lite bort. Aktiv passiv debatten har ju hela tiden varit förvaltningsavgiften. Men när det kommer till hållbarhet om man tittar så finns det enligt min mening du kan inte landa i att investera i en passiv förvaltad fond om du tar hållbarhet på allvar. En passiv förvaltare kan aldrig integrera hållbarhet i sin bolagsanalys som aktiva gör, för att de gör ingen bolagsanalys. De investerar utifrån en bestämd modell och ska följa index. Och då brukar du komma invändningar så här, men det finns ju ESG-indexfonder. Ja, det har vi ju sett jättemånga. Mm. Ja, men vad gör de? Då får de ta bort vissa branscher, vissa sektorer, ta bort några av de sämsta bolagen i vissa eller i varje sektor då så. Men det gör ju ingen skillnad. De påverkar aldrig inifrån. Nej, där har vi inte fått någon rejäl förändring på marknaden. Vad är negativ screening? Det är att man väljer bort vissa sektorer. Sen finns det positiv screening, då är det att man väljer in. Men det blir oftast baserat på de här betygen eller liknande. Exakt. Inte så mycket liksom övergripande analys av vad är påverkan på affären. För att ofta tänker vi ju, ja, men till exempel, jag tittar ofta mycket på miljö, men vad är bolagets påverkan på miljön? Men man glömmer bort kanske lite miljöns påverkan på bolaget. Vilket också är intressant om man ska titta på framtida kassaflöden. Och så glömmer man bort mycket. Köpa och sälja en aktie. Mm. Det är på en andrahandsmarknad vi håller på med det. Såvida inte bolaget emitterar nya aktier. Precis, det kommer inte bolaget till godo. Om jag köper så, och du säljer, då, ja, men det påverkar inte bolaget ett dugg. Utan vad det handlar om är att engagera sig i bolagen och få dem att förflytta sig. Mm. Och göra den här transitionen som alla. Göra det som Husqvarna har gjort. Liksom. Och du hade en bild som vi såg här fladdra förbi, en tabell på lite siffror. Vad är det vi ser i den? Ja, men här är det här. Aktiva förvaltare kontra passiva förvaltare. Och då i Sverige har vi ju valberedningar som tillsätter styrelsen. Och där vi aktiva, vi Lannebo, sitter i 30 valberedningar ungefär varje år. Och är med och tillsätter styrelseledamöter. Här ser vi en studie som har gjorts från Harvard där de har tittat på den amerikanska marknaden på de här stora indexjättarna som kallas The Big Three som är då BlackRock, Vanguard och State Street. Och så har man tittat på i de amerikanska bolagen på stämmorna hur många förslag som har lagts på styrelseledamöter. Och då ser ni listan här på bilden. Det här är totalen alltså? Ja, och totalt har det då lagts förslag på styrelseledamöter, 3792 stycken. Och hur många har BlackRock, Vanguard och State Street nominerat? Hur många tror du? Noll. Noll, helt Zero. Rätt. Helt rätt. Nej, men, och det är så här, och någonting som de verkligen lyfter fram i sina stewardships-rapporter då, som man kan läsa, är ju hur många stämmer de röstar på. Vanguard röstar på 12 724 bolagsstämmer. Men 12 724 bolagsstämmer, hur kan du ha en rimlig uppfattning om det antalet bolag?
Vad är det här istället? 30 personer på bolagen, på avdelningen. Här är andra förslag, andra bolagsstyrningsförslag som lagts till de amerikanska bolagen på stämmorna. 1500 då. Och hur många har lagts av de stora indexförvaltarna här? Ja, men du gissar jag på 412. Okej. Nej, det är fel. Det är noll. Det är noll. Ja. Så visst att de är aktiva och röstar på bolagsstämmorna, men de tillför ju ingenting. De har inte engagerat sig och satt sig in i något bolag för att driva det bolaget framåt. Så om jag får sammanfatta så får du säga om jag förstått det rätt. När vi tar nästa steg i ESG-diskussionen så handlar det mer än att bara välja bort. Vi vill ha aktiva ägare som faktiskt påverkar inifrån också. Ja, och där är förvaltningsdynamiken riktigt viktig. Ja. Går det så långt att man kan titta på ett bolag i sin bolagsanalys och titta på hur ägarbilden, om ägarbilden är aktiv och engagerad, att det skulle kunna vara ett plus? Ja, det tittar man ju på. Vi tittar också mycket på om det är ett tecken om ägarna har någon kompetens i de här frågorna också. Pratar man om de här frågorna? För det är ju liksom de som driver att bolaget, vad de ska göra framöver. Och har man ingen som är ansvarig ytterst för de här frågorna så blir det ju ingen som kanske gör det till slut heller. För att det är ingen som känner det ansvaret om det inte görs. Nej, om man vill ha ett aktivt ägande så måste de ju jobba med de frågorna. Man tycker det är riktigt, annars spelar det ingen roll. Exakt. Och att det är fråga om, jag brukar ofta vilja trycka på att det är fråga om affär, inte bara om rykte eller liknande, utan de här frågorna påverkar faktiskt affären och framtida kassaflöden. Och det är lite skillnaden i om det är det här med hållbarhet eller om det är affären. Ja, det borde väl inte vara någon skillnad. Vi pratar för lite corporate governance i Börslunch. Ja, men någonting vi brukar prata ganska mycket om, det är ju AAK. Och de har mer än hälften av sin försäljning från palmolja. Ja. Och det känns ju inte så bra. Nej, när man tänker palmolja tänker man kanske ofta skövling och problem med mänskliga rättigheter. Och det är med all rätt. Det har varit problem tidigare med just den grödan. Och vi har till och med en bakgrundsbild på en gullig orangutang. Ja, precis. Det känns ju kanske inte alltid så bra kopplat till palmolja. Men ofta när man pratar i diskussioner kring hållbara investeringar så kan den tendera att bli lite onyanserad. Och man pratar kanske miljöbovar och miljöhjältar. Och visst, det finns bovar där ute. Och då har palmolja blivit en bad guy. Ja, och det blir en bad guy. Men om man tittar lite igen och tittar på en lite mer nyanserad bild så har jag med min graf här som visar att relativt andra grödor så är palmolja faktiskt en väldigt effektiv gröda i termer av landanvändning men också växthusgasutsläpp. Och i och med en växande befolkning så kommer vi helt enkelt behöva mer mat, mer output, men med samma resurser. Så då blir effektivitet en väldigt viktig fråga. Men nu ska vi se, det är alltså arealåtgången av land i den mörkare stapeln. Precis, per och kalori. Utsläpp. Just det. Så palmolja är ett jämförelsevis effektivt. Man får mycket mat per odlad meter. Det är faktiskt den mest effektiva ätbara oljan. Och skulle man ersätta då palmolja med andra alternativ så skulle det betyda då kanske mer avskogning för man behöver mer land för att generera samma output och mer klimatpåverkan. Så nyckeln är ju här att man faktiskt odlar palmolja på ett hållbart sätt. Och gör man det så kan palmolja bli en del av lösningen på problemet och inte en del av problemet. Okej, återigen, vi tar ett steg vidare. Vi ska inte bara överge någonting, inte vara svartvita, utan vi ska ansvarsfullt odla palmolja. Hur är AAK engagerade i den frågan? Vad får de för betyg där? Jo, men AAK har faktiskt jobbat väldigt länge med just de här frågorna. Dels för att de har fått mycket från investerare, på tal om aktivt ägande, att det här var något som drivits från investerarhållet. Men också för att det är viktigt för deras affär att kunna säkra upp deras tillgång på just palmolja och att det görs på ett hållbart sätt. Så att de har jobbat med det väldigt länge. De är duktiga på det de gör. De är också med och startade. Det finns en organisation som heter Roundtable on Sustainable Palm Oil. Och det de gör är att försöka sätta standarder för att minska problemen i leverantörskedjan och förhindra avskogning och liknande. Och där är faktiskt AAK är väldigt duktiga på det här. Sen, de har inte löst problemen helt. Det är ett komplext arbete och ett pågående arbete också. Men jag skulle säga att de skårar bra där ändå. Vad säger du, Maria? Följer du palmoljediskussioner också? Ja, till viss del. Och AAK är ju en väldigt bra aktör. Och tittar vi tillbaka på bilden här, bara för att belysa att den högsta stapeln där har du nöt, beef och sheep. Nöt och lamm. Och det är historiskt den största boven till skövling av regnskog. Mm. Så vi kan prata, och det blir väldigt svart eller vitt ofta i diskussionerna, precis som Svin säger, att palmolja blir bad guy. Men det finns nyanser på väldigt mycket, och köttdiskussionen, den vill vi egentligen inte riktigt ta i. För det innebär ju lite det här att vi måste
För alla de fem, sex vänstraste staplarna, sju till och med, är ju vegetabiliska. Animaliska på olika, ja, olika sätt. Ja. Okej, så i omställningen blir vegetarisk mat en nyckelkomponent? Ja, men vi kommer äta växtbaserat i framtiden. Mm. Det är bara en fråga om när. Då är palmolja en del av svaret, och vi hoppas att den, ja, går att odla på ett orangutangvänligt sätt. Jag blev glad att socker var så bra. Ja. Det gillar jag. Det är mycket kalorier. Ja, det är perfekt. Ja, den kanske inte kan ersätta allt. Då hoppas vi att alla tittare får en kaloririk, rik och näringsfull lunch efter detta. Tack så mycket. EFN Börslunch är slut för idag. Imorgon, Matilda, har vi ett fullspäckat schema. Vegard Sörenet och Ville Gruberg kommer. Och så kommer som sagt Ebba Ljungerud, vd för Paradox. 11.45 imorgon. Häng med oss då. Det blir kul. Tack så mycket. Tack.